slutit på universum. De blev inte alls nöjda på det där skeppet. De skulle naturligtvis vilja veta vad som fanns bakom muren. Det undrar jag också. Vad jag säger konstiga saker efter den där sanningspökulatorn. Jag brukar aldrig tänka på sånt här. Jag brukar vara fullt upp med dataspel, kompisar, tjejer, skateboard. Ah, man! Vad synd att jag glömde min skateboard där i skogen där vi blev bortrövade. Hey, man! Det finns rätt häftiga prillar här ombord också. Inte illa, va? Alien har sett till att vi ska inte ha tråkigt.